Det är oerhört obehagligt att se sina nära, i det här fallet min son, så totalt borta. Du känner inte igen personen alls. Det var julafton 2015. Isak Legle var 21 år och hade haft en psykos tidigare under hösten. Men ingen hade riktigt förstått vad det var. Men nu hände något som fick Isaks föräldrar att verkligen inse allvaret. Han blev jagad och han pratade med kompisar som inte var där. Han pratade i telefon fast i sin hand. När jag vid ett tillfälle så hamnade jag och Isak i en få brottsmatcher någonsin. Vi försökte precis här faktiskt. Jag försökte få honom att lugna ner sig och känna sig lite trygg här i sitt eget hem. Men framåt sen kväll, närmare nästan midnatt, så blev situationen helt ohållbar när han var väldigt orolig och sprang runt och han var inte kontaktbar. Den natten var första gången Isak togs in på psykakuten i Göteborg. Det blev många fler turer de närmaste månaderna. Ibland togs Isak in för vård, ibland skickades han hem. Hans föräldrar förstod aldrig riktigt varför. Marcus kommer tillbaks med Isak från psykakuten. Han har varit där två gånger och de har inte tagit in honom. Ju närmare vi närmar oss kvällen desto mer paranoia och ångest blir det. Och jag inser att det här, jag klarar inte detta själv. Vi måste ha hjälp, så jag släpper in honom i bilen och kör den korta sträckan till Östra sjukhuset. På vägen bara ser han ju allt möjligt konstigt. Ropar till mig att jag ska se upp för en clownen på skateboard och akta mig för kaninerna på gatan. Och han letar efter en bomb i handskfacket. Ja, det känns faktiskt ganska tungt att stå här utanför igen. Det är ju inget ställe man åker till i onödan, psykakuten. Psykoserna kom helt överraskande för familjen. Isak hade inte visat några tecken på psykisk ohälsa före den där hösten 2015. Han skulle hjälpa till att rensa hängrännorna. Och då kom han på att han var höjdrädd och så klättrade han upp och satte sig högst upp på skorstenen. Ja, han är ett nötskal. Finns det en gräns att utmana så gör man ju det, eller hur? När han var liten så, som man brukar säga till små barn eller någon, då får det vara nog. Så punkt slut. Och då var det Isak som sa, nej, inte punkt slut. Isak var oerhört viljestark och han hade väldigt stark integritet, vilket också gör det svårt att se såna här saker. Det fanns inga direkta tecken på att någonting var så fel. Exakt vad det var som utlöste psykoserna vet vi inte. Anna-Karin bjöd ut sjukhusjournalerna. Om och när hon får dem vet vi förhoppningsvis mer. En av orsakerna blev dock tydlig för familjen efter ett samtal på öppenvården. När vi kom till det här mötet och satt där så var väl det, tror jag, en av de få gångerna som Isak öppnade upp och berättade då att han hade rökt marijuana längre tid. Det är ju som förälder att sitta och höra det här och tänka, va? Men varför visste inte jag om det här? Hur kan jag ha missat det? Det visade sig att Isak hade ätit ångestdämpande piller under en längre tid och utvecklat ett beroende. Isak hade därmed också hamnat på en av de farligaste platserna man kan befinna sig på när man behöver vård i Sverige. Den där sjukvården, som drivs i landstingets regi, ska vårda psykosen. Men kommunen tar ansvar för missbruksvården. Det som gjort för att hamna mellan stolarna. Det finns ingen som egentligen tar ansvar för sjukvården, tar hand om Isak när han har en psykos och när det finns fara för hans liv. Men sen släpper de, när de anser att han är färdigbehandlad, då släpper de honom. Och då ska teoretiskt sett socialtjänsten ta vid. Men det är ju inte någonting som direkt händer av sig självt, tycker jag, utan det bygger väldigt mycket på att vi som anhöriga driver på. Isak hade en familj som drev på och kämpade för att han skulle få vård. Men det räckte inte. Isak dog natten till den 2 januari 2018. Jag heter Thomas Arnroth och jag är reporter på KIT. Tillsammans med Anna-Karin och Marcus ska jag ta reda på varför Isak dog och om någonting hade kunnat göras annorlunda. Så snart vi har något nytt att berätta så släpper vi ett nytt avsnitt.